Jag har en lite annorlunda fobi, kanske. Många tycker att jag är helt knasig. Eller typ dum huvudet, sagt. Min största fobi är ost. Men... Okej, jag ska vara snäll. Här, varsågod. Du kan få gaffeln. Vad köper man sån här? Det är ost. Va? På. Det är klart att jag skulle ge dig ost. Vilken rysning på ryggen. Vet du vad jag kan få? Det är ost på din pizza. Ja, jag kan äta smältost har jag sagt. Den är ju död. Alltså det är roligt, jag kan äta mjukost. Men det är ju inte ost, fast det är ost, eller? men det värsta är ju typ mögelost. Det är... Smältost är dödost. Smält ost är inte ost. Brukar du äta en levande ko eller? Du behöver väl inte ta här. Men det är samma sak. Jag vet inte vad som är äckligt. Alltså det är bara... Ost är bara äckligt. Det är fult att säga. Men... Alltså jag vet inte. Det är bara... Det var så äckligt. Kräks. Jag vill inte ens lära mig tycka om ost. Så äckligt tycker jag det är. Det är verkligen, jag har... Nej. Det finns inte en chans att jag någonsin kommer försöka komma över det där.